Ja, nu tänkte jag att jag skulle komma in ifrån det här hållet istället. Förra filmen så är ni nästan välkomna till Slöjdvargen. Nu ska jag visa lite tricks igen. Förra filmen så visade jag hur man gjorde fyrkantiga och runda böjar. Hur man kunde göra då. Men det är ju inte alltid så trick som man vill, va? Så att då måste man ju lära sig hur man gör för att få till den. Om inte jag vill ha den där böjen liksom. Och så vart det på fel ställe och så vart det för lite eller för mycket eller någonting sådär. Då måste man ju lära sig att fixa till det. Och för att få någonting rakt när det gäller järn så här så gör man först som så att man drar ut det lite grann. Orkar man göra så här lite grann så är det jättebra. De här mindre här går inte, så då tar jag och spänner fast den lite grann eller sticker in den emellan och vrider upp den så att den blir nästan rakt. Så där va. Och likadant på andra sidan. Sen så... Ursäkta. Så gör jag faktiskt som så att jag tar en träklubba, lägger den mot ett städ och sen så ser ni att det är som en kulle. Så jag slår på själva kullen så här. Och då blir det rakt va. Så kan man vända lite på den så tills man ser att den blir lagom perfekt. Och så gör jag likadant här. Och så slår jag på den sidan och så vänder jag igen och så tittar jag på om det blir rakt och så tar jag den sista. Träklubba funkar rätt bra. Man kan använda gummiklubba och man kan använda hammare också, men det ger lite märken när man slår med hammare. Så kollar man upp den här. Bra, klart, färdigt. Om det är så att den har vridit sig så här, så att den liksom är lite skruvad så där, så kan man göra så här att man sätter fast där själva skruven börjar, där sätter man fast den i skruvstycket. Roligt va? Sen så tar man fram en skiftnyckel och sen så tar man och spänner den så här. Och sen så vrider man den lite grann så här fram och tillbaka. Jag får visst inte lite skruvstycket tillräckligt kort. Så. Och så får jag flytta den lite till så där, lite till så där. Nu ser jag att den är rak här. Så vad jag vill göra är det jag lärde mig nyss med att fixa till så att den blir rak igen. Och det finns ju sådana här städ och sen finns ju de där stora städerna också som alla serietecknade figurer får i huvudet när de är elaka. De kan man också använda. Lycka till!